Välkomna tillbaka till en ny video på kanalen. Det är som vanligt packs som gäller. Men den här gången är fortfarande lite ett reward som är riktigt grymt såklart. Men den här gången ska vi öppna Noah Johanssons belöningar för första gången. Han kommer skriva till mig på Twitter: tjena, vill du öppna lite ett rewards? Jag hoppas på någonting bra. Och jag sa det, självklart ska vi ta och göra det. Och vill ni se mer av Noah och de andra grabbarna så finns det länkat i beskrivningen. Så jag ska alltså börja med Noahs konto liksom. Och vi är där inne just nu, Grabo Academy. 500 vinster, 157 förluster. Vad är det för lag? Inte världens bästa där inne. Han har Messi som är bra, han har Neymar som är bra, men ingen Mbappé, ingen Kanté, ingen Pogba, ingen Blanc Baby och allt vad det är. Det här kan vi ta och uppgradera, hörni. Vi kör igång första 25k-packet, sen vi 45k-pack. Och jag kommer väl tillbaka till någonting vettigt i de här. Första har vi en board åtminstone. Är det en walk till första? Nej, det är en board. Är det någonting vettigt? Right. Okej, board åtminstone. Är det walkout? Det är en inform men ingen walkout i 35k-packet. Och det är från, okej. Liner, alltså kortet ser decent ut faktiskt. Det var det enda vettiga vi fick från de här paketen. Det var så 35k-packet och det sista. Jag vet inte vad liner går för, men hans kort ser faktiskt helt okej ut. Och det är 10 000 mynt, men ja. Nu jäkla kör vi playerpixen och allt sånt här. Det blir spännande. Och ja, Cristiano Ronaldo eller Hazard. Snälla, ligga ett av de här spelarvalen så blir vi superduper glada. Nu tar vi och kör första spelarvalet för Noah. Kom igen nu. Någonting nice. Och det är, aj, 83 Jimenez. Det kommer, Pucke kommer också upp. Men det är ingenting som är vettigt alltså. Amen. Jag tror vi ska köra en Jimenez, tror jag alltså. Aj. Han säger Teemu Pukki till och med. Han vill köra finnen helt enkelt. Och då tar vi och kör på det. Snälla nu, andra spelarvalet. Kom igen nu då. Någonting nice. Och det är Otamendi. Det har bra rating. Men alltså, alla andra 81 och 76 och 79 ratade. Det är inte alls bra. Otamendi har en bra rating, men kortet är ju totalt värdelöst. Kom igen nu då. Sista spelaren var Ronaldo, McGinn och Gerard Moreno. 86 rated. McGinn har jättebra kort, har han. Det var en centimeter sådär lågt ratad. Då har vi 200 go-bucks. Och sen är det 2-3 mot weekend-paket. Så jag hoppas på någonting nice ut det här. Annars är det sjukt drog med Noah och kötta weekend liksom. Men 100 go-bucket är minst en border. Har vi vår första walkout? Det har vi inte. Det känns som att det är svårt för walkers nu för tiden. Vi får Wales och vi får Aaron Ramsey och inte Gareth Bale. Sista 100 go-bucket är minst en border. All right. Och vi har en inform walkout. Vilken flagga. Och det är... Okej, jag vet inte vilken det är. Det är målet i Onana. Vad är det? Är det där Kamerun? Är det? Jag tror det. Jag vet inte. Men jag säger säkert fel. Men ni får målvakt Onana. Jag tror inte vi kommer kunna ha någonting vettigt bakom Onana heller. Jag vet inte. Men vi hoppas på det. Såklart. Ja, vår första walkout. Är det en liten warm-up inför Team of the Week-packen? Bakom Onana har vi Ter Stegen och Sané. Wow. Jag vet inte vad Sané går för. Titta här. Över 130k. Och sen har vi Ter Stegen på 50k. Det här är ett jättebra 100k-back. All right, det där är jättebra. Och nu hoppas vi att det håller i spåret med walkouts. Alltså ett team tweak-back med 3 infos. Då vill man inte ha en icke-walkout. Det är så fruktansvärt tråkigt. Men nu tar vi och kör, Noah. Nu jäklar åker vi. Har vi portugisiska flaggan så är det klart. Belgien, då är det också klart. För då är redan start. Kom igen, första team tweak-packet. Vad har vi för någonting? Och det är en walkout. Kom igen, vilken flagga. Och det är Spanien. Och det är Gerard Moreno, kan det vara. 86 rated Gerard Moreno. Jag tror inte att vi kommer kunna ha någonting bakom honom. Det är en helt okej rating, men det är tyvärr ingenting som går för han har inte något värde, tyvärr. Gerard Moreno har alltså 86 rated. Någonting bakom nu som jag inte har koll på då. Vad har vi för någonting? Skov, dansken där alltså. Moreno, 86 rating. 15 000 får vi ändå funka, med tanke på hur dåliga man kan få. Men nu jäklar kör vi, Noah. Sista paketet, det bästa vi har fått är en Sané 130k, vilket är väldigt, väldigt bra. Men sista paketet nu då, kom igen nu allihopa. Boom, kör vi Elite 1 rewardsen. Kom igen nu, Noah. En walkout vill vara, en walkout. Kom igen nu, och det är walkout. Kom igen, vilken flagga. Spanien igen. Och det är Gerard Moreno igen, du skämtar. Åh, det är så tråkigt. Jag går för 50, det är bättre än en 83 rated såklart. Men här, Partey. Wow, 150k. Nej, det var någon som förde över coins. Du skämtar. Ja, vad ska man göra? Det var en Sané som plåstade på såren, Noah. Tack så fan att vi gått den här rewards och kollade på videon. Så nu kör vi över till nästa belöning. Okej, nu är vi inne på konto nummer 2. Alltså Elite 1, konto nummer 2. Den här gången är också en ny snubbe. Det är Christian. Han, eller ja, Hannes Christiansen eller sådär. Det är Hannes i alla fall som har magiska rewards för modern. Inne på hans konto, han är inne i skolan just nu. Och vet alltså inte exakt vad han kommer få. Så det är ingen sharper liksom. Okej, oj, det är en board, det är ett 50 kubak. Och... ja, det är Champions League-kort, men det är
Det är tyvärr ingen walkout eller någonting. Okej, okay, vad är det här för någonting? Det är en, oj. Ah, vad är det här? Ruben Diaz, återhettan. Your Rivals var ingen höjdare. Shakir är typ det bästa när Ruben Diaz fick Champions League-kort. Amen! Nu hoppas vi till, eller hoppar vi till Elite 1 rewardsen istället, hörni. Men ja, det är som Elite 3 och Elite 2 reward fast den är bara ett till mot weekpack och lite mer mynt såklart. Men vi har i alla fall tre sina playpicks. Vi hoppas ju på slart att Cristiano Ronaldo är i någon utav de här. Och han sa du också får gärna komma in där liksom. Så tar du köra första spelarvalet nu för Hamnes. Nu kör vi. Kom igen nu! Första spelarvalet. Kom igen nu, gör det omöjliga för oss EA. Kom igen nu, gör det omöjliga. Snälla, Jimenez, Gerard Moreno, det är bra rating såklart, men kom igen. Sista spelarvalet, Elite 1 Rewards alltså, och det är en Kroos, 89 rated. Kroos kommer in där i slutet som räddar upp playpixen lite grann faktiskt, måste jag ändå säga. Toni Kroos var fyra på hans lista och det är ju såklart för ratingen och ja, ingen Ronaldo, ingen Hazard, ingen Kane, inga happy days, nej. Då kör jag första 100 kopacket. Har vi någonting nice? Kom igen nu. Ge oss en walkout, kom igen. Och det är en inform, men icke en walkout. Och det är från Senegal, tror jag, Senegal, Kamerun, jag vet inte, Senegal. Bristol City i alla fall, som har en 79-rated inform just nu. Ge oss en walkout nu, vår första walkout på Hannes konto. Snälla nu EA, vi har ingen walkout. Skämtar du med mig? Det är Tyskland, vad kan vi ha här? Det kom, och det är en Özil, aj. Det är en Havertz, Kai Havertz, 84-rated. Ingen walkout, det är från ett 100-kopack. Det är okej, okay. Ja, det är inte okej, okay. Det är det nog inte. Har vi något mer? Vi har Sanchez, Berin, Vass. Vi börjar på packet till höger, så kör vi. Det vi vill ha såklart är ju att det är walkout först och främst. Sen utgår vi därefter. Kom igen då, första till mot weekpacket. Vad har vi för någonting? Och det är en norsk och det är icke en walkout. Det är sista packet nu. Ge oss en walkout. Vår första walkout då, kom igen. Nej, alltså Algeriet, vänsterback från Borussia Mönchengladbach, 81 rated tror jag att han är. Inte en enda walkout på ett Elite 1 konto. Skämtar du med mig? Hörrni, nu är vi inne på Bergen-Håsas konto. Det var länge sedan vi öppnade hans reward. Men inne på brinnen då, så får se till att följa hans favoritklubb. Det laget han representerar i Allsvenskan. Det laget som tog Allsvensk guld i år. Ni ska följa deras e-sportslag DIF e-sport, som finns länkade i beskrivningen till Instagram och till Twitter. Det gick väldigt bra för dem i Allsvenskan under fjolåret. De slog till och med ut Häcken i slutspelet. Så det ska bli spännande att se hur det går för dem i år i Allsvenskan. Det ska bli spännande för Bergen-Håsa som vecka in och vecka ut når Elite 1 på båda konsolerna. Och det blev 28-2 den här gången i hand. Hans Playstation-konto. Och ja, vi ska ta hända Division Rivals. Han tror att det var rank 2, Division 2 eller sånt där. Och det är 35 stycken megapaket och ett 15 kopax. Vi tar och kör det. Och sen tar vi upp den paxen. Och sen går vi till Elite Rewards. Så jag kommer tillbaka när vi får någonting vettigt, förhoppningsvis. Första packet med minst en board. Och det är en walkout. Okej, okay, walkout 35 kopax. Det laggar ganska mycket. Det är Brasilien. Det är CDM. Och det är en Fernandinho. I Brasilien så vill man bara ha Neymar. Men En walkout i 35 kopack. Titta där. Men om vi kör playpixen, kan vi få någonting nice nu då? Kan Ronaldo komma? Kom igen nu. Och vi har en 81 rated Liner och Benzebaini. Någonting bra nu. Gerard Moreno, bra rating. Det är en riktig go to guy alltså. Ser lite ut som Adam Svärd, säger han att Liner gör. Ja, lite grann. Jag ser lite grann faktiskt, men inte exakt. Har vi Cristiano Ronaldo? Har vi Ronaldo nu? Vi har McGinn och vi har Moreno igen. McGinn, väldigt bra kort för att vara så lågt ratad i en form liksom. Men ja, ingen Ronaldo, ingen Hazard, ingen Kane, ingen Kroos. Japp. Yep. Först 100 kopacket nu då. Vad har vi i det? Och det är en walkout. Någon utav värde. Det är Slovenien och det kommer vara en. Ah, det är inte ens Oblak utan det är Handanovic, 88 rated. En walkout är en walkout. Det kanske är minst 20k det här. Så det är faktiskt bättre än typ en Juan Mata eller någonting, ett 100 kopack liksom. Är det någonting bakom Handanovic? Witzel har vi där till mig. Ett blått kort. Vi har Sanchez, Inaki Williams och så vidare. Helt okej, 100 kopack om du frågar mig. Vi tar och sparar det i klubben. Sist 100 kopacket nu då. Kan vi avsluta bra på våra vanliga playpacks. Och det är en walkout igen. Okej, okay.
Och vi har Frankrike den här gången. Och vi har mittback. Och det kan inte vara någonting bra. Det lilla port där alltså. De dyraste franska mittbackarna är ju Varane och Lenglet. De är inte ens walkouts. Men 87 rate Laporte. 2 City walkouts. Vi får en Handanovic. Det är ändå bra vanliga packs om du frågar mig. Så första team mot mittbacket på Bergenhåsas konto. Vad har vi för någonting? Kom igen nu. Och det är walkout. Vilken flagga? Vilken flagga? Och det är Skottland och det är McGinn. Jag tänkte det är Robertson. Nej, det är McGinn. 84 rated. En walkout. Det är ett bra kort som sagt. Men jag har ingen aning vad han går för, om jag ska vara helt ärlig. Och sista buggen på Bergenhåsas konto. Får vi en walkout här, så måste jag nog säga att det här är väl typ det bästa vi har fått hittills. Playpix kanske inte var det bästa, men jag tycker ändå att vi har fått ganska många, många walkouts och så vidare. Då tar vi och kör det sista premium Team of the Week packet. Kom igen nu EA. Gör det omöjliga möjligt för oss nu då. Kom igen nu. Och det är en walkout igen. Vilken flagga. Argentina, och det är en Otamendi. Men två walkouts. De håller på att kittla lite grann. Men vi får inte Ronaldo, Hasse, Kane, Kroos och så vidare. Vi får Otamendi den här gången. Det är en högre rating än vad McGinn var. Men hoppas att McGinn ligger bakom Otamendi såklart. Gör den det? Nej, utan det är Liner, a.k.a. Adam Svärd och Saniolo. Otamendi, jag vet inte vad han går för. Ska vi kolla? Går han för någonstans? Nej, det gör han inte. Och nu är det dags förhoppningsvis till dagens bästa rewards. Det är sista kontot i den här videon och så vidare. Vi ska ju köra advents hos också. Man råkade öppna dem och misstänkte. Det var misskommunikation i alla fall. Men idag och nu ska vi öppna Tures konto som spelar för Eskilstuna fjolåret. Vi får se om det är Eskilstuna i år igen i Allsvenskan eller om det blir någonting annat. Men Ture i alla fall, som valet måste jag ta och säga, han kommer i Elite 1 svin många gånger. Och han är i Elite 1 den här gången också. Det är 27 vinster, det är 3 förluster och förhållandevis är det en Ronaldo eller Hazard i player pick. Vi tar väl och kör dem. Jag brukar köra när jag, tills jag får någonting. Men eftersom det är bara 2 packs, så tar vi och kör det liksom. Och sen har jag köttat för rank 1 i Division Rivals. Vi hoppas att det ger utdelning också. Så kom igen, nu kan vi få riktigt bra avslut på den här videon också liksom. Så tar vi och kör nu för Ture och gör det på någonting bra. Så vi börjar med megapaketet. Kom igen nu. Jag har precis streamat, hållit på och så vidare. Och det är väldigt, väldigt svårt att få någonting bra från paxen. Så jag hoppas faktiskt att det vänder nu till Ture istället. 35-man var det ingenting av värde, inte ens en board liksom. Så det är bara snabbsälja allting egentligen. Eller spara till en klubb och sen snabbsäljer liksom. Kampanj och så vidare där. Snabbsäljer vi Bradley och så kör vi 125k-packet. Kan vi få en walkout? Hade varit magiskt. Nu kör vi Ture. Kom igen, kom igen. Ture finns länkat såklart i beskrivningen, så vi kan följa honom. Och nu hörni har vi en inform men inte en walkout. Och det är en från Tjeckien CDM, och det är en ful kille. Får vi någonting här så blir det fin upgrade till hans lag liksom. Men så vi kör, första spelarvalet. 3, 2, 1, kör vi. Ronaldo. Nej, Otamendi glider in där på slutet faktiskt. Vi hade LVD och så vidare. Och sen glider Otamendi 85 rater mot slutet, så tar och plockar hem där alltså. Ingen höjdare, men det är en helt okej start. Alltså det kunde ha varit mycket, mycket sämre. Kör vi. Kom igen. Nej. Jimenez, LVD och så vidare. Jimenez. Sista spelarvalet nu mina damer och herrar. Kan vi få någon otrolig packlack? Nu kör vi. Kom igen Ture. Nej. Vi fick exakt samma spelare varje gång. Det var Jimenez och Otamendi. Så vi måste ta en 81 rated Benzebaini från Elite 1 hörni. Det här är Elite 1. Det här är sämre än vad jag fick i mina playpicks på Elite 3. Herregud. Vad har vi nu i första 100k-packet? Och det är en inform men inte en walkout igen. Och den här gången är det från Österrike, högerback. Nej, inte så walkout in här heller. Och det är Argentina, kan inte vara någonting bra. Det kommer en Higuain, 85 rating. Bra rating för att vara icke-board, men ja, som sagt, eller för att vara icke-walkout heter det. Men det är ju inte okej. Vi får okej, oj oj oj. Higuain, Lopez 85, Boateng, Wijnaldum och Vidal 84. Vi måste komma igång ordentligt. Kom igen. Första Team of the Week-packet. Och det är en walkout. Vad är det för flagga? Vad är det för flagga? Argentina. Det är Otamendi. 85 rating. Går för 15 000 mynt ungefär. Oj! Okej, McGinn gör packet lite bättre faktiskt. För den 84 rating som går för typ 25 000 mynt. 25-30 000 ungefär. Som gör att packet blir lite bättre faktiskt. För det kunde ha varit betydligt sämre faktiskt. Men vi har ett paket kvar att öppna i alla fall. Och det är sista paket för den här videon. Vill ni se mer videos, öppna andra rewards. Glöm inte bort att lämna en like. Och vill ni bort att prenumerera. Och det är road to 100k. Det är lång bit kvar, men det är fortfarande våra mål liksom. Nu kör vi in och fullt ur det. Nu kör vi sista paketet. Snacka lågor. Kom igen. Nej.
Det är klart inte är någon walkout, såklart. Och det är Norge och det är så mörkt, hörni. Tur jag uppskattade att jag fick öppna den här rewards och... vad ska man säga? EA, de förvånar oss inte längre faktiskt. De gör ju inte det. Men hörni, titta på det här. Titta på Ronaldo. Wow! Gerard! Gerard! Vi packar Gerard! Baby Gerard. Gerard Moreno av Alagoero. Vänta av Abra, han säger nummer två. Då kör vi på det. Åh jäklar vad sjukt!